Hej och välkomna till den här andra intervjun i serien om spjutspetsar. Och nu har jag framför mig tre personer ifrån Region Västerbotten. Och det är Margareta Hägglund som är utvecklingsledare på FoU Västerbotten. Vi har Ville Lintamo som är designkonsult och vi har Ingela Adbo som är verksamhetschef i Vännäs kommun. Jag skulle egentligen vilja att vi börjar och titta lite grann på vad som har hänt sen sist. Det är ju så att förra gången som ni pratade, när vi hade en sån här intervju, så berättade ni lite grann om hur ni har börjat det här projektet och vad som har hänt och hur ni har tagit er an design och tjänstedesign. Så Ville, första frågan går egentligen till dig. Kan du beskriva lite grann vad som har hänt sen sist och hur det har gått helt enkelt? Ja, sedan sist så har vi egentligen kommit igång med projektet på allvar, på riktigt. Jag har tillbringat ganska mycket tid ute i Vännäs och pratat med, intervjuat brukarna där och också intervjuat personalen. Men också helt enkelt bara tillbringat ganska mycket tid där och varit med en av personalen en dag och följt henne under en dag sett. För att få en förståelse för hur verksamheten fungerar och så här. Du berättade lite grann förra gången att du lämnar lite av de begrepp som kanske är vanliga inom designvärlden och inte pratar så mycket design. Är det någonting som du fortsätter med nu? Det tror jag och att vi har väl haft som mål i det där att även om vi att lämna de här designtermerna lite och kanske prata om, hitta svenska ord som kanske beskriver det och kanske avdramatisera det lite grann. Alltså. Jag vet inte, det är väl inget speciellt så. Nej. Känner du att det har varit fortsatt väldigt positivt så som det faktiskt började i hela projektet? Det tycker jag. Jag kan tycka att det är positivt att jag har när jag har varit där så har jag blivit liksom, ska säga, accepterad i gruppen. Att första gången jag kom dit så väckte min närvaro ganska, det blev lite rörigt i gruppen. Så här. Men nu är jag liksom accepterad en i mängden där. Och det känns väldigt roligt för då har man också en större chans att komma de brukarna lite närmare och lära känna dem bättre. Just det. Så de känner att projektet rullar på lättare, ska jag säga. Om vi då går över till Ingela då från Vännäs som är en av pilotkommunerna, eller är pilotkommun helt enkelt. Hur kan inte du beskriva lite grann vad det är som har hänt och hur du upplever det? Ja, det är precis som Ville säger. Från början var väl alla lite misstänksamma och nyfiken framför allt. Vem är Ville och vad vill han göra hos oss? Men idag, alltså, jag ställde frågan i morse till både personalgruppen och brukarna. De längtar ju tills Ville ska komma idag. Så att det är nog lättare att jobba nu och hitta något bra i det här. Varför tror du att det är så att de längtar till Ville kommer? Men de har ju hunnit bygga en relation. Ville är som en naturlig del i verksamheten idag. Något spännande. De väntar. De har ju svårt med väntan, men Ville är liksom den de frågar efter. Har det uppkommit några som helst problem eller någon frågeställningar som där man inte är lika positiv? Nej, det var ju det här från början. Vad är design egentligen? Och det är som vill säga, vi har som lagt det lite åt sidan och försökt förklara syftet ur en annan synvinkel. Det är att de ska få tycka till och vi ska lyssna på dem mer och så. Då tror jag den där spärren släppte. Vad tror du blir det bästa med det här projektet? Vad tror du blir resultatet och effekten av Villas arbete? Ja, framför allt att brukarna ska känna att deras synpunkter är viktiga, att vi ska lyssna på dem och att vi som personal och chefer reflekterar på varför vi gör saker som vi gör på annat sätt än tidigare. Jag kanske kan också lägga till här att vi har ju fått göra en liten anpassning utifrån de här brukarna och att från början så hade vi en ansats att göra
alla som är liksom involverade i projektet i en större grad vara delaktiga och prova på designmetoder och så här. Men där har vi fått anpassa oss efter brukarna och att jag har fått gå in då för att det inte ska bli för många främmande människor som kommer in och stör verksamheten. Så det är väl en anpassning också som vi har fått göra i projektet. Och vi har försökt att dela med oss med video och film då, så att jag kan liksom sprida det som jag har gjort där så att alla får ta del av det då. Vilka olika typer av metoder har du använt på plats? Det har framförallt varit intervjuer och observationer som vi har gjort. Och där att vi har använt ganska mycket video för att just kunna sprida våra observationer och så här, och att alla i projektgruppen då ska kunna ta del av dem och reflektera kring att vad är det de gör där och hur gör de och varför gör de så här. Mm. Om jag då ställer nästa fråga till Margareta. Du är ju med också och ska, det här är ju nytt, en ny process och en ny metod för dig också. Hur känner du att du har kunnat ta till dig de här metoderna så här långt? Jag tycker att det känns väldigt spännande. Både att jag har varit med Ville några tillfällen då i den här dagliga verksamheten där vi har, som ingår i det här projektet. Och sen lär jag mig ju metoden kontinuerligt, precis som personalen gör i de här projektkommunerna. Och sen reflekterar jag väl utifrån mitt uppdrag då med förstärkt brukarmedverkan, som det här utvecklingsarbetet heter. Hur ska jag tänka vidare och vad kan jag dra för lärdomar som är mer generella utifrån det här pilotarbetet som vi gör? Och vad ser du framför dig där så här långt? Jag tycker att dialogen som vi har och det som Ville beskriver här med att vi har videoklipp och bilder som vi samlas kring och diskuterar gör ju att jag får höra personalens synvinkel och idéer kring det de ser och också det som de inte ser i de här klippen. Men var det verkligen så här och är det så här ni gör? Ja, men det här var ju bara ett litet klipp ur hur dagen ser ut. Vi gör så här i vanliga fall. Och det tycker jag, det är ju ett lärande som, där jag antecknar väldigt mycket och där jag försöker då skapa mig den här bilden utav utifrån min referensram. Hur skulle man kunna tänka vidare för att kunna ställa de här frågorna längre fram då när vi ska titta på mer det här, hur kan vi göra på ett annat sätt? Just det. Finns det någonting som ni upplever som där du skulle vilja gå in och komplettera med andra metoder som du redan har lärt dig eller kan sedan tidigare, där du ser att tjänstedesign kanske inte har alla verktyg? Det är ju för tidigt för mig att säga nu, tycker jag, därför att vi har ju precis kommit igång med den här fasen att ta in, att samla in, och nu är vi ju på väg in i det här att förstå vad är det vi har sett. Och sen nästa del, det handlar ju då om att utveckla, testa, prova. Så att jag får se lite grann hur, det påminner ju till viss del om andra metoder som jag har provat. Men det är också väldigt mycket nya konkreta sätt att jobba som jag inte har testat förut. Så det jag tycker är känt, jag följer med och tar in hela tiden. Och tänker inte så mycket på i det här skedet, hur kan man göra på ett annat sätt? Jag tycker bara att det känns väldigt spännande att vara med i den här processen själv också. Mm. Finns det någonting, Ville, som du har sett där du ser utvecklingspotential framöver? Där du ser att design skulle kunna hjälpa till även på andra angränsande områden? Så här tidigt. Det känns som att vårt projekt har liksom, att vi har på något sätt redan nu, tycker jag, lite kunnat göra den där vändningen, att man har liksom börjat titta på det lite mer ur brukarens perspektiv. Och redan alldeles i början där så hade personalen redan börjat reflektera kring den här termen brukare, och då har ni frågat sina brukare då att vad vill ni bli kallade? Eller? Och då var det en av brukarna som var väldigt tydligt att nej, jag är ingen brukare, att jag är en deltagare. Så att redan där så har vi väl sett att, det har, att vi har sett lite liksom skiftning i det där. Att titta mer utifrån brukarens perspektiv på det. Och hur
Hur tar personalen det, Ingela, då? Finns det någon som inte har valt, några som inte vill vara med, eller är det allmänt väldigt positivt? De är positiva, de är nyfikna till det här och förväntar sig säkert att de ska få verktyg att jobba med själv också på ett annat vis. Så där har det vänt. De var lite misstänksamma från början. Alltså, vad är det här nu då? Vi jobbar ju fullt ut med det här, men ja, så låter det inte idag. Har det kommit fram resultat i de här intervjuerna tillsammans med brukarna som är förvånande mot vad ni har fått reda på tidigare? Det var väl någon som visade tummen upp där personalen inte att vänta sig att det var så positivt. Så Jaha. det är kul att få de bitarna också. Vi har väl avverkat hälften av våra tilltänkta intervjuare nu, så att vi har inte kommit riktigt i hamn där ännu. Utifrån ett designperspektiv så ser vi väl också att många av de här brukarna som vi är vana med, så är de ju, får väl säga, rätt svåra att intervjua. Men då tycker vi ju också att det här är också intressant ur ett brukarmedverkansperspektiv då, att behöver vi också hitta kanske nya sätt att ha den här dialogen, att kanske en vanlig dialogintervju så här är kanske inte den bästa. Just Och för att då vara med och påverka sin verksamhet och sin vardag där. sen kan jag väl flika in i att vi har ju lagt ner mycket tid runt omkring med förberedelsetid. Hur informerar vi på rätt vis? Det är både visuellt och muntligt och personalen har ju fått stötta både vid intervjuer och försökt att motivera och luska och sånt. Och informera företrädare, boenden och alltså. Så att det har ju varit mycket runt omkring jobb också. Vad blir nästa steg nu då, Ville? Ja, nu ska vi, vad heter det, slutföra våra intervjuer här, och alltså, jag hoppas att vi kan slutföra den här researchfasen här till under februari månad. Sen ska vi väl liksom tillsammans då titta på det här materialet och liksom hitta de förbättringsområden och så här. Så att det är väl att, ja, slutföra intervjuerna, och sen ska vi ha ett par liten anpassad workshop där med brukarna, och sen också en workshop då med personalen för att liksom gräva lite djupare och reflektera till olika saker då som har kommit upp här under projektets gång. Så den här efterlängtade bloggen får vi inte glömma. Ja, precis. Den har varit efterlängtad här. Den ska komma upp här så fort som möjligt. Det blir ju en intern blogg då för projektet. För de som är inne i projektet ska få för att dela information alltså. Eller? Ja, precis. Och också då för brukarna Följa att med följa med vad som händer och titta på intervjuer och ja, men de här bilderna ute på arbetsplatsen och kunna föra information och visa föräldrar, syskon, kompisar vad de är med i för projekt. Spännande. Jättekul. Jag tror faktiskt att vi ska avrunda där. Är det någonting som ni vill tillägga nu inför nästkommande period? Nej, jag tror nog att vi har Nej. pratat det mesta Ja. då. Bra, toppen. Då hoppas jag att vi ses igen och får vi höra vad spännande utvecklingen framöver. Tack snälla för idag. Tack Tack. själv. Tack.